Välkomna till Östervallskogs kyrka här i västra Värmland och i Nordmarkens pastorat. Här ska vi fira gudstjänst på pingstdagen. Och söndagens tema är förstås den heliga anden. Ibland kallar vi pingsttiden för hänförelsens eller hänryckningens tid. Kanske på grund av allt det fantastiska och storslagna som möter oss i naturen denna fina tid och som vi kan bli hänförda av. Men också på grund av att lärjungarna i en bemärkelse blev hänryckta genom det mäktiga under som utgjutandet av den heliga anden på den första pingstdagen innebar. Det fylldes på ett mäktigt sätt av Guds heliga ande och började tala språk som de annars inte kunde tala eller förstå. Vi inleder gudstjänsten med att sjunga psalmen 162, den första, fjärde och sjätte versen. Du som har skapat världen och allt den rymmer. Du som är Herre över himmel och jord. Bor inte i tempel som är byggda av människohand. Himlarna och himlarnas himmel rymmer dig inte. Du är här, inte långt borta från någon av oss. I dig är det som vi lever och rör oss och är till. Vårt ursprung och mål har vi i dig. Med jordens alla folk i alla tider tackar och lovar vi dig då vi kommer inför dig i bön. Låt oss be. O Gud, du som denna dag upplyst dina trognas hjärtan med den heliga anden, ge oss nåd att ta emot din andes ledning så att vi alltid får glädjas över din frälsning. Genom din son Jesus Kristus, vår Herre, som lever och verkar med dig och den heliga anden från evighet till evighet. Amen. Den gammaltestamentliga läsningen är hämtad ur första Moseboks 11:e kapitel.
Hela jorden hade samma språk och samma ord. När människorna flyttade österut fann de en dal i Shinar där de bosatte sig. Nu ska vi slå tegel och bränna det, sa de till varandra. De använde tegel som byggsten och som murbruk använde de bäck. De sa, låt oss bygga en stad med torn som når ända upp i himlen. Vårt namn blir känt och vi slipper vara skingrade över hela jorden. Då steg Herren ner för att se staden och tornet som människorna byggde. Herren sade, det är ett enda folk och har alla samma språk. Detta är bara början. Nu är ingenting omöjligt för dem, vad det än föresätter sig. Låt oss stiga ner och skapa förvirring i deras språk så att den ene inte förstår vad den andra säger. Och Herren skingrade dem från denna plats ut över hela jorden och de slutade att bygga på staden. Därför kallas den Babel, till där skapade Herren språkförbistringen på jorden och därifrån skingrade han människorna ut över hela jorden. Episteltexten är hämtad ur Apostlagärningarnas andra kapitel. När pingstdagen kom var alla apostlarna församlade. Då hördes plötsligt från himlen ett dån som av en stormvind och det fyllde hela huset där det satt. De såg hur tungor som av eld fördelade sig och stannade på var och en av dem. Alla fylldes av helig ande och började tala andra tungomål med det ord som anden ingav dem. I Jerusalem bodde fromma judar från alla länder under himlen. När dånet ljöd samlades hela skaran och förvirringen blev stor när var och en hörde just sitt språk talas. Utom sig av förvåning sa de, men är det inte galileer allesammans dessa som talar? Hur kan då var och en av oss höra sitt eget modersmål talas? Vi är parter, meder, elamiter. Vi kommer från Mesopotamien, Judeen och Kappadokien, från Pontus och Asien, från Frygien och Pamfylien, från Egypten och trakten kring Kyrene i Libyen. Vi har kommit hit från Rom, både judar och proselyter. Vi är kretensare och araber. Ändå hör vi dem tala på vårt eget språk om Guds stora gärningar. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Som gömmer sig.
Vi lyssnar till dagens evangelium på pingstdagen som är hämtat ifrån Johannes evangeliets 14 kapitel, verserna 25 till och med 29. Jesus sa: "Detta har jag sagt er medan jag är kvar hos er. Men hjälparen, den heliga anden som fadern ska sända i mitt namn, han ska lära er allt och påminna er om allt som jag har sagt er. Frid lämnar jag kvar åt er. Min frid ger jag er. Jag ger er inte det som världen ger. Känn ingen oro och tappa inte modet. Ni hörde att jag sa till er, jag går bort och kommer till er igen. Om ni älskade mig skulle ni vara glada över att jag går till fadern, ty fadern är större än jag. Detta säger jag er innan det sker, för att ni ska tro det när det har skett." Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Idag är det allmän flaggdag. Allmänna flaggdagar är märkta i almanackan med en liten flagga. Och idag är det just en sådan dag. Kanske är det många av er som har hissat flaggan idag. Det kan finnas många anledningar till att göra det. Dels kan det ju vara att man har en familjehögtid och vill markera det högtidliga och festliga genom att hissa flaggan. Som till exempel på konfirmationsdagen, examensdagen eller födelsedagen. Men vad är det vi firar och vem är det som fyller år idag? Jo, det är den kristna kyrkans födelsedag, pingstdagen. Och pingstdagen är en verkligt stor kyrklig högtidsdag som högtidlighålls över hela vår jord. Det var på den dagen det märkliga hände som vi hörde läsas om alldeles nyss i gudstjänsten. Detta med hur den heliga anden på ett kraftfullt och överväldigande sätt uppfyllde de förskrämda lärjungarna så att de förvandlades till modiga och frispråkiga företrädare för evangeliet. De blev härolder, evangelister och missionärer. Detta som skedde på den första pingstdagen var en så stor och viktig händelse rent frälsningshistoriskt som man har i kyrkans historia tänkt på det som då skedde som en sorts återställelse till det ursprungliga tillståndet i mänsklighetens historia. Vi hörde Harriet läsa om detta i den gammaltestamentliga texten. Alla människor talade samma språk och kunde förstå varann. De ville göra sig ett namn och bli som Gud. Men människan måste inse sin begränsning och veta sin plats i tillvaron. Språkförbistringen och splittringen som blev konsekvenserna av människornas övermod i Babel då de ville bli som Gud återställdes för en stund på pingstdagen. Då kunde nämligen alla, oavsett varifrån de kom och vilket språk de än talade, förstå varandra och förstå apostlarnas förkunnelse om Jesus Kristus. Lärjungarna som ängsligt hade hållit sig bakom låsta dörrar efter Jesu uppståndelse blev genom pingstens händelser som förvandlade. De kom ut på gator och torg och talade om vad de varit med om i Jesu sällskap. De vittnade om Guds mäktiga gärningar. Jag tänker i det här sammanhanget också på många andra personer i kyrkans historia som har stått upp för evangeliets sak och för sin tro på Jesus Kristus, även om det har orsakat lidande eller till och med orsakat att de fått plikta med sitt liv därför att de inte har velat svika sin Herre och Mästare.
Jag funderade på om vi har någon mer näraliggande bild av hur lärjungarna blev och uppförde sig. Och då kom jag att tänka på den feststämning och glädjeyra som i vanliga fall brukar råda på gatorna i våra städer när ett idrottslag eller enskilda idrottshjältar kommer hem efter en stor seger eller framgång. Då blir det tumult och glädjeyttringar och festlig uppståndelse. I Jerusalem var det på ett annat sätt. Här blev det förvirring och stor förvåning när det oväntade och oförutsägbara hände. Ett dån från himlen, en mäktig manifestation av Guds heliga ande som kom över lärjungarna på ett så kraftfullt sätt att det såg ut som om eldslågor fördelades och uppehöll sig på lärjungarna. Och de började dessutom tala språk som de i vanliga fall inte alls behärskade. Det som skedde på pingstdagen var ju av Jesus förutsagt att det skulle ske. Men lärjungarna hade inte kunnat ta det till sig och begripa det. De var ju så nerslagna, först av sorgen över att Jesus hade lämnat dem. Sen omtumlade av glädjen över att han hade uppstått igen och levde och vid flera tillfällen kom och visade sig för dem och var tillsammans med dem. Och sen detta att han lämnade dem på nytt. Detta att den heliga anden blev sänd som en hjälpare till de kristna betyder ju att Jesus inte är begränsad till en enda geografisk plats. Utan genom den geniala gudomliga lösningen med anden så kan han vara närvarande hos alla samtidigt, var på jorden vi än befinner oss. Detta kan ju vara svårt att förstå, men dock ett känt och beprövat faktum är det att så fungerar det. Gud finns genom anden överallt och hos alla samtidigt. Tänker vi på de här händelserna så får ordet pingst sin logiska förklaring och betydelse. Pingst på latin pentecoste och på engelska pentecost betyder nämligen den 50:e. Det är 50:e dagen efter påskdagsmorgonen då Jesus uppstod. Och sen visade han sig ju för lärjungarna under 40 dagar innan himmelsfärden. Och sen dröjde det ytterligare 10 dagar. Ett slags ovisst moratorium innan det hände som han hade sagt. Och vad sa han? Ni ska bli beklädda med kraft när den heliga anden kommer över er. Jag vill innan jag avslutar min predikan säga: räkna med Gud och hans ande som en levande realitet och en hjälpare i ditt liv. Lev öppen för denna kraft och ta emot dess hjälp och välsignelser. Liksom att vi inte kan se vinden, men höra dess sus och se dess verkningar i träd, gräs och vågor på vattnet. Så är det med Guds ande. Så får vi också tro på att den heliga anden är en verklighet att räkna med och hämta kraft och stöd ifrån. Amen. Thank you.
Vi ber vår överlåtelsebön. Du som ville mitt liv och har skapat mig efter din vilja. Allt i mig känner du och omsluter med ömhet. Det svaga lika väl som det starka. Det sjuka lika väl som det friska. Därför överlämnar jag mig åt dig utan fruktan och förbehåll. Fyll mig med ditt goda så att jag blir till välsignelse. Jag prisar din vishet, du som tar till dig det svaga och skadade och lägger din skatt i bräckliga lerkärl. Amen. Och vi ber förbönen. Herre, vi tackar dig att du sänt oss din heliga ande som en hjälpare. Vi vill be dig om hjälp att våga gå dit din ande leder oss och att våga säga det som din ande manar oss att säga. Gud, hjälp oss att öppna oss allt mer för din andes tilltal i våra liv och att som lärjungarna berätta om vad vi upplevt i din närhet och gemenskap. Gud, kom med din andes vind över världen och över oss i Nordmarkens bygder. Hjälp oss att se till det som förenar och inte till det som skiljer oss åt. Gud, du är alltid större än våra föreställningar om dig och bortom våra tolkningar av dig. Varje dag är en gåva från dig, en gåva att bruka och förvalta på bästa tänkbara sätt, både för oss själva och för andra. Gud, kom med din heliga ande och hjälp oss att upptäcka nya sidor hos varandra och nya djup i vår gemenskap. Tack Gud att du har gett oss hjälparen, din heliga ande, som en kraft, en vägledare och en inspiration för ett liv i tro på dig. Amen. Och vi ber tillsammans Herrens bön. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat, låt ditt rike komma, låt din vilja ske i himlen så som på jorden. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Ta emot välsignelsen. Herren välsigne dig och bevare dig. Herren låte sitt ansikte lysa över dig och vare dig nådig. Herren vände sitt ansikte till dig och give dig frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Jag är en segler på livets hav, på tidens skiftande bölge. Den Herre Jesus mig kursen gav, och denne kurs vill jag följa. Jag stövner fram mot det lyse landet, med livsnens trär på det sköna strandet. Vår evig sol och sommer är. Ibland jag sejler för medvindspör, i andres kölvann och som just lik mig denne reise gör, hen over jorden livets bölge. Och havet smiler och solen skiner, min dag så stille och blid hen rinner, mens vinden fyller alle sig. Men ofte ensom i brott och brann, i uvärs nätter jag sejler, då ingen känning jag har av land och intet fyrtorn jag pejler. Men när jag när tror mitt skip är gravet, då kommer Jesus på bölgehavet. Yeah.
och känslor.